Fassan. Fassan, hur är det? Har ingen fara. Jag ska inte dö nu. Kan simma. Eller i kväll. Advokat Johansson, han har mitt testamente. Du Jensa, du vet ju att jag turnerade mot med Glenn Gunnars. Mot när du var liten. Vi hade ju spelning i Håla kommun och led upp i Tingsryd med. Men på det tiden så hade man ju inte råd till att ligga på hotellet. Man fick ju serva hos kompisar och bekanta. Och många bekanta, där var ju fruntimme. Det var ju kallt i stuarna för oss, så man fick ju liksom krypa lite rätt nära varandra hela tiden. Men Fassan, vad fan är det du försöker säga? Jensa, du har en jävla huvud med syskon.